Sara Brun är förstelärare i engelska och IKT vid Ringsjöskolan i Hörs kommun. I år släppte hon boken Klassrummet möter världen. En bok som presenterar konkreta förslag på hur lärare organiserar sin undervisning för att kunna arbeta tillsammans med kollegor både i den egna skolan och runt om i världen. Sara Brun delar med sig av sina egna erfarenheter av tematiskt arbetssätt och ger handfasta råd och förslag på teman i undervisningen. Autentisk, tematisk och digital undervisning är ju tre ord som du kombinerar med genrepedagogiken för att lyfta dina elever. Varför lägger du tid på att skapa autentiska och tematiska och digitala teman? Jag känner att det autentiska framförallt är viktigt. Att eleverna känner att det är på riktigt, att det fyller en funktion, att det vi gör i skolan faktiskt har en koppling till verkligheten och att de kan se att det faktiskt, ja, att det är på riktigt helt enkelt. Och kan man då koppla det till ett tema, jag brukar koppla det till litteratur och även med digitala verktyg, så tycker jag att elevernas motivation ökar och med motivationen ökar också deras resultat. Så jag tycker att det är värt varenda sekund och lägga tid på det. I titeln på boken så skriver du digitalt sist. Och du skriver att det markerar att digitala verktygens kunskaps- och språkutvecklande potential finns i hur det används. Mm. Berätta mer. Jag tycker framförallt sen vi började jobba med genrepedagogiken där man jobbar enligt cirkelmodellen, där vi visar modelltexter. Man visar eleverna hur de ska göra. Vi skriver texter tillsammans och sen får de skriva i grupp och sen skriver de enskilt. Att jobba så och att kunna göra det som vi jobbar i delade Google-dokument och skriva tillsammans och att jag kan ge feedback. Det har verkligen lyft deras texter något helt otroligt. Men det får absolut inte bli så att det är de digitala verktygen som tar över så att eleven sitter ensam bakom en skärm. Utan det är ju undervisningen som är det viktiga. Och sen är det digitala ett hjälpmedel som kan förstärka min undervisning. Det genomgående temat i boken är hur du på olika sätt skapar meningsfulla uppgifter för dina elever. Uppgifter som är kopplade till den verklighet som eleverna känner fyller en funktion och har ett syfte. Hur kan digitala verktyg ge eleverna de upplevelserna? Jag kan ju ge dem upplevelser på sätt som jag inte kan göra. Om jag bara jobbar med min lärobok, med textbook och workbook i engelska till exempel, med datorns hjälp så kan jag plocka in saker som är på riktigt, som en textbok inte kan ge dem. Vi kan använda oss av, jag har min projektor och vi kan åka över hela världen. Vi kan använda oss, som jag också skriver om i boken, av Google Cardboards. För att, som vi gjorde, vi åkte till Barcelona inför ett projekt vi hade med en skola där. Där eleverna kunde gå runt i Barcelona och faktiskt uppleva. Vi kan åka till London och vi kan se sakerna via de digitala verktygen. Det kan man inte ge eleverna de upplevelserna via textbook. Och vi använder Skype mycket. Skype in the classroom är det jag brukar prata mycket om. Där man kan koppla på gästföreläsare över hela världen som kommer in och pratar om ett aktuellt ämne för mina elever. Så att det blir på riktigt. Vad är skillnaden på att arbeta traditionellt och med Skype? Jag tänker faktiskt att vi ska prata med mina elever om det, för det tror jag blir bättre. Då blir det på riktigt, eller hur? Då gör vi det. Ja. Tjena killar. Hallå. Vad är skillnaden på att arbeta traditionellt och med Skype? Ja. Alltså det blir mer som på riktigt när man får prata engelska med andra personer, alltså i verkligheten så. Och de är från andra länder också. Och då blir det ju, alltså det blir mer så här, man försöker förstå varandra och det blir roligare. Ja. Ja, det är liksom annorlunda än att prata i klassen, för det här är liksom mer på riktigt. Eftersom du pratar med riktigt andra personer än att prata som lärare eller sina elever. Man känner att man faktiskt behöver prata engelska, för de här kommer inte fatta ens. De här kommer inte förstå ens vanliga språk.
Ja, det känns mer praktiskt och så är det viktigt att man måste kunna engelska bra för att kunna, måste försöka. Men tror ni att ni lär er lika mycket? Ja, eller alltså nu när man alltså behöver prata engelska, alltså för att de ska förstå en. Jag tror man lär sig bättre då, för man, alltså man behöver verkligen, man kan inte prata svenska med dem, för de fattar inte det då. Man måste verkligen tänka vad man ska säga. Alltså man kan väl lära, det är textbok och sånt, det är mer glosor och sånt. Mm. Men här är det verkligen, det är i nuet, så du måste vara snabb och kunna prata vad du ska säga. Så. Ja, man måste pressa sig själv för att de andra ska kunna förstå det. Och att man ska kunna hålla en konversation. Och sen inte helt ignorera texter och sånt, vi har olika läsförståelser och läsa en bok som vi sen ska göra recensioner. Ja. Mm. Ja, vi tackar väl då. Mm. Tusen tack för att ni ställde upp, killar. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Otroligt. Ja, det är faktiskt inte svårt att undervisa med sådana ungdomar. Fantastiska ungdomar. Och då är det roligt att hitta och göra tema och lägga tid på att utveckla ungdomarna. Det finns faktiskt en framtid för Sverige med de här ungdomarna, tycker jag. Ja, det var kul att få testa på Sara Bruns undervisningsmetoder. Ja, det kan tänka mig. I din bok så bjuder du på handfasta råd och förslag på teman så att läraren slipper uppfinna hjulet igen. Du lyfter fram vikten av böcker och att skapa teman utifrån skönlitteratur. Berätta hur det kan se ut. Litteratur och att läsa tycker jag är otroligt viktigt. Att vi elever idag möter inte litteratur på samma sätt som i alla fall jag gjorde när jag var liten. Det är inte, litteratur finns inte automatiskt i alla hem. Och det blir min uppgift som lärare, tycker jag, att faktiskt föra in litteraturen och ge dem en läsupplevelse. För det kräver att man undervisar om hur man gör när man läser, tycker jag. Och att faktiskt få elever som säger, jag vill läsa mer, hur slutar det? Det är häftigt. Så att jag brukar bygga mina tema kring att man tittar sig omkring, vad händer i samhället? Och sen letar jag upp en bok runt det. Och så läser vi den boken. Eller utdrag ur boken, det behöver inte vara hela boken, absolut inte. Men utdrag ur litteraturen. Och då finns, vi har ju turen hos oss och har avtal med AV Media Skåne, så där kan jag låna böcker. Det har ju inte alla, men en bok kanske man kan få köpa in och kunna jobba med utdrag. För jag tror att riktig skönlitteratur tror jag är jätteviktigt att eleverna får till sig. För de har inte det naturligt idag. De väljer inte en naturligt en bok, utan de väljer iPaden och andra saker istället. Eller YouTube-klipp eller vad det nu kan vara. Så att skönlitteraturen som basen och autentiska, riktiga samhällssituationer och så digitala verktyg på det, så försöker jag knyta ihop mina teman. Du tar upp det att när man läser boken så kan det uppfattas som att du inte ens rör vid ett läromedel. Men så är det ju inte. När och hur använder du läromedel? Alltså jag använder absolut läromedel. Bra läromedel använder jag gärna. Men jag blir så lätt uttråkad. Och det är mycket därför som jag väljer att hitta andra tema. Jag gör oftast inte samma tema från år till år. Men det handlar ju om mig. Att jag blir uttråkad och tycker, nej, det har vi gjort. Nej, det orkar jag inte med att göra igen. Och så blir det ju gärna med en lärobok. Det blir statiskt och det blir en text och det blir frågor och det blir glosor. Och jag tycker inte att det ger någonting. Jag tycker inte att det ger varken mig eller eleverna någonting. Utan jag tror på verklighetsanknytningen och att eleverna ser vikten av att att det är på riktigt. Sen självklart så finns det bra läromedelstexter där man kan göra samma sak med. Så det blir ju inte svart eller vitt. I boken så presenteras det konkreta förslag på hur du i din undervisning gör för att kunna arbeta tillsammans med andra lärare i andra ämnen. Men också lärare runt om i världen. Mm. Du skriver flera gånger att samarbete är den röda tråden. Kan du utveckla det? Ja, med tanke på att Lgr 11 ser ut som det gör och att det är
tidspress för framförallt om du är SO-lärare eller du är NO-lärare. De har det mycket tuffare än vad vi språklärare har. Vi har läsa, tala, lyssna, skriva i stort sett i grova drag. Och sen kan vi stoppa in vad vi vill i de temana. Medan det är tuffare att ha SO till exempel. Eller svenska. Och jag menar att om vi samarbetar och vi kan hitta kopplingarna för elevernas skull. Där vi ser vilket centralt innehåll, vilka kunskapskrav som går samman. Så att eleverna slipper sitta och skriva en argumenterande text först i engelskan, sen i historien, sen i samhällskunskapen, sen i svenskan. Att vi hittar det samarbetet för eleverna. Men även att vi hittar samarbete oss lärare emellan. När vi har planerat våra tema, jag och mina kollegor, då gör vi det i delade dokument. Och i chatt, vilket betyder att vi inte är beroende av att vi måste hitta den där tiden tisdag klockan 3 och sitta tillsammans. Utan vi samarbetar när vi själva har tid. Sen självklart bokar vi in fysiska träffar också. Men vi är inte beroende av att projektet står och faller med att vi ska träffas fysiskt. Och när jag har haft projekt med lärare i andra länder, då gör vi det via Skype. Och då har vi haft bestämt att måndag klockan 9, då ses vi via Skype. Och då har jag varit i Sverige, någon har varit i Barcelona, någon har varit, ja, överallt. Så med digitala verktyg så kan du samarbeta på ett helt annat sätt än vad man kunde innan. Du berättar att du ser en tydlig förbättring på dina elevers resultat och även av deras inställning till undervisningen. Just efter att du började koppla samman skönlitteratur, samhällsfrågor och digitala verktyg. Mm. Och jag vet att du har ett exempel med Ukraina i boken. Just det. Skulle du kunna berätta om det? Mm. Ja, det var faktiskt väldigt intressant. Vi jobbade med Mystery Skype. Man kan läsa mer om vad det är för någonting i boken. Men det är som det gamla hederliga spelet 20 frågor. Och då visade det sig, vi jobbar via Skype och vi kopplade upp oss mot skärmen. Och det visade sig att min klass, de satt så här bara, va? Vad är det här för någonting? För det var bara flickor. Alla flickor hade vit skjorta och alla hade uppsatt hår. Så att eleverna blev så där, men och alla var osminkade dessutom, till skillnad från mina elever som såg ut som svenska tonåringar gör mest. Men det blev så himla intressant för att efteråt så säger eleverna, men varför var det så? Hur kan det vara så? Och hur känns det att alla ser likadana ut? Och det var ju jättekonstigt tyckte de. Så att så frågade de, kan vi inte skypa mer med dem? Jo, sa jag, vi skriver till dem och frågar. Och det ville de också. Så att på så vis så kopplade vi upp oss nästa lektion. Och vi kunde ställa de där frågorna. Hur känns det att ha skoluniform och vara alla ser likadana ut? Och de pratade väldigt öppenhjärtigt kring hur det kändes för dem. Att de ville absolut inte ha det så. Men de hade inget val. Så det blev en sån där, att åka runt i världen via Skype, det blir en ögonöppnare för eleverna. Vi har varit i Marocko, vi har varit i Ukraina, vi har varit i Tanzania. Och när eleverna ser att läraren i Tanzania till exempel, hon hade en dator där halva skärmen funkade och barnen sitter hur många som helst på golvet. Det blir verkligen en ögonöppnare för eleverna att oj då, så här kan man också ha det. Avslutningsvis då, du skriver i boken att variation är det viktigaste, att det inte behöver vara svart eller vitt. Kan du berätta mer om vikten av variation? Mm. Jag tror att det är A och O att ha ett smörgåsbord som lärare att kunna välja från. Att stå och säga, nämner jag kanske Jan Björklund här, jo det gör jag. Att stå och prata om att vi behöver mer av katederundervisning. Det provocerar mig och mina elever väldigt mycket. För att det finns inte ett sätt som är det rätta sättet att undervisa. Utan man behöver ha ett smörgåsbord att välja ifrån. Självklart så kan jag stå och hålla en, som de kallar för katederundervisningslektion,
där jag styr, absolut kan jag göra det. Att berätta, förklara, visa, det är hur bra som helst. Ibland. Lika väl som att jag måste ha en elevaktiv undervisning. Ibland. Jag måste ha ett smörgåsbord att välja av. Där jag kan plocka det som passar mina elever bäst just då. Så jag menar att det finns inte en metod som är den enda rätta. Att prata bara om katederundervisning, att det skulle leda till ökade resultat, det håller jag inte med om överhuvudtaget.